en podcast från Aftonbladet. Podden presenteras av Avanza som gör det billigare, bättre och enklare att spara och investera. Välkommen till en bank som den borde vara. Det verkar som om det blir Donald Trump som ska representera det republikanska partiet i presidentvalet i USA i november. Donald Trump appears all but assured to challenge Joe Biden for the US presidency after a comfortable win in the Republican New Hampshire primary. The former president insists the race is won, but his rival says she's holding on. Ja, det mesta pekar på att det blir Donald Trump som återigen kandiderar till presidentposten i USA. Efter två klara segrar i delstaterna Iowa och New Hampshire så visar väljarna att det är Trump de vill ha. Men trots klara segrar för ex-presidenten så ger republikanen Nikki Haley inte upp, i alla fall inte än. Efter tisdagens val var hon tydlig med att det är långt kvar och att mycket fortfarande kan hända. Det återstår att se hur länge hon håller sig kvar i racet. Det är nu 8 år sedan Trump valdes till president och han har hunnit bli 77 år och fyller 78 senare i år. Och Joe Biden fyller 82 i höst, men inget verkar kunna stoppa dessa herrar. Men just åldern kan ligga båda två i fatet. Många väljare tycker att båda två har sina bästa dagar bakom sig. Samtidigt så har Donald Trump flera rättegångar framför sig, men inte ens det verkar dämpa hans popularitet hos de republikanska väljarna. Så, är allting klart? Blir det Trump som möter Joe Biden i höst? Hur verkar han må egentligen? Och finns det något som kan stoppa honom? Ja, det snackar vi om i det här avsnittet av Aftonbladet Daily. Jag heter Jenny Ågren. Och jag har med mig Andreas Utterström, kommunikationskonsult och USA-kännare. Andreas, nästa primärval hålls den 24 februari i Nikki Haleys hemdelstat South Carolina. Hur kommer det att gå där? Trump kommer av allt att döma att vinna, och det skulle i så fall vara otroligt förnedrande för Nikki Haley, för hon har ju varit guvernör i South Carolina, alltså en slags president i delstaten, och att då få smisk av Donald Trump är ju ett bevis på att man säljer någonting som väljarna inte vill ha. Så frågan är om hon ens är beredd att utsätta sig för risken eller om hon kommer hoppa av innan. Har hon någon chans överhuvudtaget att slå Trump? Jag kan inte se det, om han inte råkar ut för någon slags hälsokris, och det är möjligen det som gör att hon klamrar sig fast, att hon tänker att det här är ändå en gammal man, saker och ting kan hända, då är det bra om det finns någon annan på spelplanen. För den här fantasin om att hans egna väljare skulle vända sig emot honom på grund av rättsprocesser, det kan inte jag se att det är realistiskt, för att då skulle de redan ha gjort det, tror jag. President Biden säger att det är klart nu att det är Trump som kommer vara den republikanska kandidaten och att det aldrig förut stått så mycket på spel för USA. Vad tror du att han känner inför att möta Trump igen? Jag önskar att jag var 15 år yngre, tror jag han tänker. Biden är ingen dumskalle. Han inser ju såklart att han är för gammal, men jag tror att han har gjort analysen att jag har slagit Trump en gång tidigare och därför så finns det ingen annan som har bättre möjligheter att göra det nu. Plus att jag tror att det finns en egofaktor. Han är ett politiskt djur, president är det finaste man kan vara, och att då frivilligt lämna över stafettpinnen, det bär emot. Men jag tror såklart då att han inser att det här är inte, min ålder är inte optimal, och jag tror också att risken finns ju att väljarna också tycker det. För jag tycker att det är uppenbart att Biden har åldrats väldigt hårt de senaste åren. Men det pratas också om att det känns som att Trump också har åldrats en hel del. Och att han har börjat göra misstag och säger fel saker ibland. Gud ja, det var bara några dagar sedan tror jag då han stod på ett valmöte och verkade blanda ihop Nikki Haley med Nancy Pelosi, alltså den tidigare demokratiska talmannen i kongressen och en av Trumps svurna fiender. Så att Donald Trump är ju också en gammal man som har sina bästa dagar bakom sig, men han är mycket bättre än Biden på att utstråla energi, och han har skapat en bild av sig själv att han är en evighetsmaskin som aldrig behöver sova, och i amerikansk politik är det så att perception is reality.
Andreas, det har ju aldrig hänt i modern tid att en republikansk kandidat har vunnit i både Iowa och i New Hampshire och sen inte fått partiets nominering. Finns det någonting, tror du, som skulle kunna stoppa Trump? En hjärtinfarkt. Det är det enda. Jag kan inte se att det är någonting som gör att partiet skulle göra någon slags kupp och byta ut honom på grund av att man tänker att det som nu är en fördel i primärvalen, rättsprocesser och annat som gör att han kan bygga bilden av sig själv som en underdog utsatt för attack. Det är säkert en nackdel i november mot Biden, men att partiet då skulle tänka att åh, det här är så farligt så nu ska vi trixa och fixa så att vi byter ut Trump, det är helt osannolikt. Han har partiet i ett järngrepp och jag kan inte heller tänka mig att väljarna plötsligt skulle vända sig emot honom och tänka att vi kan inte ha en person som riskerar fängelse, vi tar Nikki Haley istället. Utan Trump står för den populism som republikanerna vill ha och Nikki Haley står för någonting som hade funkat 2012 men som nu känns gammalt och mossigt för många av väljarna i republikanerna. Inga av de opinionsmätningar som man har sett hittills verkar ju tro på 4 år till med Biden. Varför ser det ut så? Dels är det att Biden inte har kommit ut på banan än. Alltså han ligger ganska lågt och han har inte börjat trumma in sitt budskap än. Och budskapet borde vara, ja, jag är också gammal men jag vill i alla fall inte bli diktator. Alltså det brukar vara så att utmanaren försöker göra det till en folkomröstning om sittande president. Och ställa retoriska frågor av typen, har du det bättre nu än för 4 år sedan? Det gjorde Ronald Reagan en gång i tiden. Och att presidenten försöker göra det till ett val. Ja, du kanske inte gillar mig så mycket, men titta på alternativet, det är ännu värre. I det här fallet så tror jag att båda två kommer försöka göra det till ett val. Alltså, deras argument kommer egentligen vara, titta hur hemsk motståndaren är, väl det minst dåliga alternativet. Och Biden har inte riktigt fått igång lokomotivet här, för att så mycket handlar ju om Trumps rättsprocesser och där behöver han ligga lågt, för att annars kan det uppfattas som att han orkestrerar det här i bakgrunden, så att det kommer säkert växlas upp. Sen är det förstås också det här med hans ålder, att många väljare tycker att han är för gammal och är tveksamma, men bara för att de säger det nu behöver det inte betyda att de inte röstar på honom. En motvillig röst är lika mycket värd som en entusiastisk röst. Vi ska snart prata mer med Andreas Utterström. Vi tar en kort paus. Du har väl inte missat att NHL pågår på andra sidan Atlanten? Hos Unibet ger vi dig schyssta odds och hundratals spelmöjligheter på världens bästa hockeyliga. Dessutom kan du se alla NHL-matcher hos Unibet. Allt du behöver är pengar på ditt konto. Unibet, stolt partner till NHL. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Tired of ads barging into your favorite news podcasts? Good news. Ad-free listening on Amazon Music is included with your Prime membership. Just head to amazon.com/adfreenewspodcasts to catch up on the latest episodes without the ads. Enjoy thousands of Acast shows ad-free for Prime subscribers. Some shows may have ads. Sen är det ju så här, snart kommer ett avgörande från högsta domstolen om Trump får stå kvar på valsedlarna i Colorado. Och han har ju flera rättegångar framför sig. Kan det här påverka hans comeback? Alltså nu i primärvalet så är ju de här rättsprocesserna en fördel. För i primärvalet, alltså när partiet ska välja sin egen kandidat, då röstar bara de mest entusiastiska. Om man ska jämföra med fotboll så skulle det vara de som har årskort. Och de är Trump-fans, många, som tycker att de ser det här som ett bevis på att han är utsatt för attack, för att han är en underdog som kämpar för dem. När det väl sen står mellan Trump och Biden, då ska Trump försöka tilltala en mycket bredare massa. De här mittenväljarna som faktiskt har röstat både på Trump och Obama, som inte bryr sig jättemycket om politik förutom kanske 2 månader före valet. Och där tror jag att han kommer få problem, framförallt med förortsmorsorna som man brukar prata om, the sucker moms, som är jätteviktiga väljare, framförallt i de här delstaterna som kan avgöra valet. Och sen har vi förstås den här liksom frågan som högsta domstolen ska avgöra. Är det så att han är diskvalificerad för att ställa upp därför att han har
bidragit i ett slags försök att störta ledningen i landet. Och det är liksom en jättekrånglig juridisk fråga där Högsta domstolen antingen kan välja att fatta ett väldigt smalt beslut som bara gäller den här delstaten eller fatta ett brett beslut som gäller alla. Men jag tror att det är fördel Trump, därför att jag tror inte att domarna i Högsta domstolen vill vara de som säger till väljarna om en kandidat är okej eller inte. Alltså att det handlar egentligen mer om politik än juridik. Andreas, hur stor skillnad är det på den Trump som kandiderade 2016 och den Trump som kandiderar nu? Han är mycket argare nu, men han har, och fräschören har väl försvunnit måste man säga. Alltså, när han kom fram så var det ju någon slags frisk fläkt som stod för något nytt. Nu är det ju lite som ett coverband som kör sina greatest hits, med skillnaden att hans största greatest hit 2016 var muren. Vi ska bygga en mur mot Mexiko och Mexiko ska betala för den så att vi inte får in så många illegala invandrare. Hans nya greatest hit är valfusk. Joe Biden fuskade sig till segern, och det här är någonting som man tar fram när han står på ett valmöte och inte får igång liksom publiken, precis som ett coverband, och märker att det här är någonting som folk gillar att höra, därför att det slår an en sträng av att det fuskas, man kan inte lita på någon, livet är orättvist och nu ska jag hämnas och alla eras vägnar. Och jag tycker att Trump är argare, mer aggressiv, och han har också folk som under radarn har hjälpt honom att liksom förbereda för mer extrema saker som han kan tänkas göra. För med Trump är ju alltid frågan, är det bara snack eller kommer han göra det här sen på riktigt? Andreas, om man tittar på väljarna då i USA, vad är det som engagerar dem i 2024? Det är ett oroligt världsläge. Många är oroliga för vad som händer om Trump vinner till exempel. Ja, alltså man skulle kunna tänka sig att Ukraina och Israel blir stora valfrågor, men utrikespolitik brukar inte vara det, utan det brukar handla om ekonomin. Så att jag tror att det är fördel Biden om ekonomin går bra, för då kan han ta åt sig äran åt den, och fördel Trump om ekonomin går dåligt, för då kan han säga att det är Bidens fel. Men sen tycker jag att mycket av debatten nu överlag drivs av ett slags hat mot motståndaren, där Trump hela tiden pratar om att det råder ett slags krig mellan vanligt folk och PK-eliten. Och Biden pratar ju om att det är en kamp om USAs själ och att det är demokratin som står på spel. Det Joe Biden säger är ju att Trump, titta här på min motståndare, han säger att han vill bli diktator till och med. Och det här kan gå ut för snabbt. Jag är den enda som kan hindra det. Jag vill att vi ska fortsätta vara en demokrati. Så det är väldigt höga liksom, tongångar på båda sidor, vilket jag tror är jättefarligt. Därför att det finns så många amerikaner som är arga och upprörda, och matas man med den här retoriken hela dagarna, så kan ju någonting bli den tändande gnistan som gör att bara en enda individ kan ställa till stor skada och skapa väldigt mycket liksom, tragedier och våldsamheter. Vad tror du vi kommer få se av kampanjen nu då framöver? En kampanj som inte handlar om sakfrågor alls. Alltså för den vanliga amerikanen så är det ju fortfarande de här gamla surdegarna. Sjukvårdssystemet, utbildningssystemet, alla de här sakerna där man egentligen aldrig kommer någon vart, som påverkar ens vardag väldigt mycket. Det tror jag inte man kommer prata någonting om, utan jag ser valet som en split screen där man kommer få se Biden stå på ett valmöte och Trump sitter i en rättssal. Man kommer få höra svulstig retorik från Biden om att vi måste stå upp för demokratin, och Donald Trump kommer prata om Hunter Bidens dator, konspirationsteorier, men också om ekonomin, där han har ett väldigt starkt stöd från väljarna, därför att han är ju i grund och botten en affärsman, och det gillar många amerikaner som tänker att
om man drev USA lite mer som ett företag så skulle allt gå bättre. Oavsett vem man hejar på, mycket att se fram emot det här året, eller hur? Ja, och inte. Därför att det enda man kan säga med säkerhet är ju att USAs, eller med ganska stor säkerhet i alla fall, jag ska gardera mig här. Men det man kan säga är väl att USA högst sannolikt kommer få en president som har sina bästa dagar bakom sig. Tack för idag, Andreas. Tack. Sist här, Andreas Utterström, kommunikationskonsult och USA-kännare. Jag heter Jenny Ågren och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Vi hörs snart igen. Hej då! Tired of ads barging into your favorite news podcasts? Good news! Ad-free listening on Amazon Music is included with your Prime membership. Just head to amazon.com/adfreenewspodcasts to catch up on the latest episodes without the ads. Enjoy thousands of Acast shows ad-free for Prime subscribers. Some shows may have ads. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson. Tired of ads barging into your favorite news podcasts? Good news. Ad-free listening on Amazon Music is included with your Prime membership. Just head to amazon.com/adfreenewspodcasts to catch up on the latest episodes without the ads. Enjoy thousands of Acast shows ad-free for Prime subscribers. Some shows may have ads.